Så nu är det dags att, snart dags att börja kapa i torpeden. Men vi är lite nyfiken på hur det ska bli, så vi måste ju prova först. Vad för skojskul. Så det här kan bli ganska bra, ja. Mm. Se vad mycket folk det här börjar bli roliga grejer. Ja, precis. När det faktiskt händer intressanta saker, då... Ja, du måste komma ner nu. Du måste komma ner. Ja. Det är problemet att vi ska ner mer så vi kan ta oss in. Men om du bajs. Ja, just det, fuel rail. Den sitter fuel railen henne. Den här måste vi ha kvar. Läsen. Ja, fast vi behöver inte hela. Det vore perfekt om man får den där urgröpningen över. Ja, men det är så det är liksom designat här. Men det är någon grej där uppe som är i vägen. Ja, det är ju det. Går det inte det... bara att böja den vidare så att man får kvar den ifall. Om jag är rädd då ifall jag tar tag och böjer här så bryter jag sönder fuel railen. Det är ganska tjockt material in där. Åh, fan tjockt. Men vi kan ju tjoppa. Tjoppan där. Ja, nu är jag med om ni hör det, men ja, man tar i, ja. Man tänker inte gå över, man tar i balken på bakliga. Det var lite problematiskt faktiskt, för jag hade ju designer här för att den skulle gå över. Ja, din design är skit. Det här är faktiskt ett ganska stort problem. Vad är det nu då? Framhandsparken och styrväxeln. Det finns ju en urgröpning bak i tråget liksom, för en framgångsbark och en styrväxel förmodligen. Men framgångsbarken och styrväxeln är bredare än vad gropen är, så han går inte ner hela vägen dit han ska. Så att jag har misskalkulerat. Aj då. Vi kan inte justera tråget eller på motorn. För att det är inte ens trågbiten, det är ju flänsen emellan liksom. Så att det är väl inte mycket mer än att kapa upp framgångsbarken och göra plats för motorn att gå över. Mm. Ja. Ja, man får ju kapa ur något sätt, så något plattjärn eller någon vinkeljärn åt andra hållet så att det inte bara är... Hopp! Det är som det. Det är som vanligt. Ja, men vet du vad vi gör? Vet du vad jag gör? Jag tar så mycket jag kan på den där biten i mitten. Emellan fäste för styrväxeln. Jag kapar ut så mycket jag kan. Mm. Finns ingen anledning att inte göra det. Precis. Så att... Jaha. Ja, det är som vanligt. Det ska vara då hela tiden. Det lustiga här nu, att det här kommer ju ge ett annat problem. Nu anpassar vi oss ju efter styrväxeln i princip. Vilket betyder att motorn kommer att hamna längre fram än vad jag hade räknat med. Och då är ju frågan om utrymmet framför motorn sen. Ja, precis. Ja, det finns ju inga alternativ, men... Det är kylaren, det är i värsta fall att du får sätta den bak. Ja, i värsta fall hamnar kylaren i bagage, och jag hade gärna undvikit det, men... Det är coolt. Det är ju coolt, men det är mycket jobb. Då måste jag ha en extra vattenpump och grejer. Det är också coolt. Ja, men det är också dyrt. Bara vattenpumpsjävel kostar typ 2 500. En biltema också när man ska sätta på skruvdrag. De här är mer i mitten, men de här är ju i kanterna. Mm. Och tråget går ju inte... Det går inte upp och sen så, utan det går lite burligt så här. Så att de här är ju typ så långt upp man kan komma. Det är bara kanten här som tar i. Jag vet inte hur det ser ut. Så, det är den här då. Vad fan ligger en bricka bakom startkransen? Nice. Så att den går ju som liksom så här då. Jaha. Och det är i och för sig, jag undrar om vi skulle kunna fila ur de här lite grann. Ja, det är ju bara kyrjärn. Ja. Han tog ju på den biten. Ja, men vi har ju
2 centimeter här också om vi fimpar de här tjuvflänsarna sen. Eller, det är inte tjuvflänsar i det här, det är förmodligen förstärkningar till bultarna som sitter i underkanten. Ja, men de behöver du inte sen. Sätter man ingen bultar i dem behöver man ingen förstärkning heller. Nej, precis. Hej, hej, hallå. Så alldeles nyss fick ni se det är bort instrumentpanelen här. Jävla mycket plats bakom instrumentpanelen faktiskt. En hel drös med grejer under instrumentpanelen. Så trots att den här bilen var fyrhjulsdriven en gång i tiden, så vet jag inte om ni kommer ihåg det, men de har i princip satt, de bara gjorde en platt botten på hela bilen och sen satt de här upphängning under, det vill säga att de engageras inte ens och gör någon plats i karossen för drivlinan, utan de bara hängde drivlinan under karossen. Vilket man kan ju göra så, antar jag. Nackdelen är att det finns ju inte mycket av varken en tunnel eller en... vad heter det? Rup för växellådan. Det bra är dock att instrumentpanelen är ganska lång, så det fanns ju ganska mycket utrymme under panelen och ta utav liksom. Så lådan kommer ju inte, han kommer ju sticka in i bilen uppenbarligen, men inte så långt som man kan tro faktiskt. Rent spontant så tror jag det är till hit någonstans ish, alldeles framför den här. Vi får väl se ungefär vart det hamnar. Och det här såg ni också alldeles nyss, för vi är alldeles för peppad på att se motorn i bilen, så vi bara slängde ner den lite snabbt medan vi höll på att lyfta över den för att hänga på lådan. Det var tur att vi gjorde det, för då insåg vi ju, ja, som ni såg, att lite dålig plats runt framhandsbarken trots mina bästa försök. Så nu har jag kopplat ut barken lite grann och så har vi ställt tillbaka motorn ner. Faktum är att han typ kinda står i bilen utav sig själv just nu. Det här är ju saker som man borde mäta och liksom testa innan egentligen, men ärligt talat trodde jag inte att styrväxeln skulle sticka ut så mycket. Jag hade en bild i huvudet över hur styrväxeln satt och så satt den inte, helt enkelt. Men så tur är det ju inget större problem. Fila av lite grann på barken är ju inget ovanligt för att få plats med motorer där de inte ska vara. All utrymme vi kan få, det tänker vi ta emot. Och i den andan så för ett avsnitt sen, 2 avsnitt sen kanske, jag vet inte. Så när vi höll på med framvagnar och det här med framvagnsparken, med att jag snittar lösen och så flyttar jag upp en bit för att få vinkel på länkarmen. Och sen kom jag ihåg att jag hade styrvinkelkit som flyttade ner länkarmen. Då ska jag göra som jag nämnde i den videon också, att vi flyttar ner framvagnsparken igen. Vi sätter några, tills vidare sätter jag bara några spacers eller någonting emellan för att få ner den. För jag tror vi kan sänka ner framvagnsparken ungefär 2 cm utan att fucka upp vinkeln på länkarmen. Och det finns inga nackdelar alls med att få motorn så långt ner som möjligt, förutsatt att tråget inte släpar i backen såklart. Det tänker jag också hjälpa oss med ett framtida problem gällande växellådan som jag inte tänkte på förrän häromdagen. Vi går igenom det senare, men vi vill definitivt ha motorn så långt ner som möjligt. Snabb uppdatering, om vi kollar på blocket först så putsar vi lite grann för att få bort några såna här kanter. Tjäna lite extra plats. Jag insåg att jag behövde inte ens vara riktigt lika aggressiv som jag var, men spelar så stor roll antar jag. Så att så här är det kapat i barken. Vi får lägga några, som jag sa, får lägga några vinkeljärn åt andra håll sen för att styva upp den igen. Och sen nu är barken sänkt ungefär 13-14 mm. Jag hittade några muttrar som var så långt så att så mycket blev det. Jag insåg att jag kan inte sänka hur mycket som helst heller. Mestadels på grund av
De här fästena är i bakkant. Som sagt, när man ändrar en grej då ändrar man 18 andra grejer när det kommer till hjulvinklar. Tänker jag framgångsbarken, då lutar ju länkarmen mer så här då. Och då blir ju det här fästet så här, liksom ändrar ju vinkeln på fästet. Och hade det varit en original gummibussning, då hade jag inte brytt mig så mycket. Men de här plastbussningarna, de är lite känsligare för att det är rakt. Mycket längd här ute är väldigt lite där inne här varm. Så det blev typ en millimeter kanske glipa här på ena sidan det här fästet nu. Och, för stunden tänker jag inte göra någonting åt det, men i framtiden så antingen skjuter jag in en tunn bricka här i framkant, eller mer troligen så att jag får använda hela anläggningsytan utav det här fästet, så bara slipar jag av en millimeter i bakkant. Men som sagt, för stunden har det absolut ingen betydelse. Jag tänker inte köra någonstans i första laget. Kommer förmodligen inte ens visa när jag fixar det, för att det är en sån liten detalj i det stora hela. Men 15 mm längre ner, barken urkapad så att motorn passar lite bättre. Och sen de här borttagna så att vi kan gå ner lite extra. Många bäckar små i det här fallet. Så att, först och främst måste vi veta hur mycket av golvet vi ska kapa bort. Och den här växellådan, det är en BMW G6 53 DC. Alla känner ju till de här förmodligen. Så vi har den här lådan. Sen har vi adapterkittet ifrån PMC Motorsport. Om jag minns rätt så såg ni lite grann av allt det här i första videon när vi gick igenom vad vi hade för grejer. Så lådan med adapterkittet och till bakkant utav harskivan är dit jag mäter. Ungefär 75 cm i total längd. Ganska lång låda. Så vi har 75 cm låda som ska in. Nu är avståndet ifrån motorn till torpeden ungefär 17. Så då har vi 75 minus 17. Och vad blir det? Grundskolematte. Vänta. Så är 75, 65, 7, 57. Blir 57. Så på insidan är 57 ifrån torpeden är... Var är vi? Ganska precis i precis när de här börjar. Min headcam dog, jag vet inte hur mycket ni såg, men det är ett hål i golvet, åh nej. Jag lärde mig också att golvet på insidan inte heller är symmetriskt, så att jag kopplade den här sidan först. Och sen insåg jag att jag inte kunde göra samma sak på andra sidan, för att det var en gaspedal i vägen. Vi kommer behöva kapa mer ändå, för att speciellt här i ovankant, här tror jag definitivt inte att lådan går in. Men innan vi blir för het på gröten här så ska jag... slänga på lådan och sen prova paketera ner allting och se hur illa det är. Som inte kapar bort onödigt mycket. För så här, gaspedalen är ju, speciellt på den här sidan, gaspedalen är ju... eller ska vara precis så här, jag tagit bort den. Och jag har ett problem med 360 också, att gaspedalen är så nära nya tunneln. Så att har jag inte... typ jag kan bara köra i typ de tunnaste skorna jag har. För annars trycker jag på bromsen samtidigt, vilket är... halvproblematiskt. Så nu är vi tillbaka. Jag kommer helt enkelt inte ihåg vad vi pratade om sist. För att för mig har det gått typ en och en halv vecka sedan jag höll i kameran. Så just nu ser det ut som att motorn sitter där. Det gör han inte. Han balanserar väldigt delikat. Och faktum är att den balanserar här med lådan bakpå. Så om vi går in och tar en kik. Så just nu ser det ut så här. Den sticker lite grann in i kupén. Och jag vet att jag nämnde tidigare att vi skulle ha ett problem med det här. Och jag slår med att vissa skarpa tittare har listat ut problemet redan. Så först och främst är det ju svårt att missa att utgående axeln ur lådan är inuti bilen. Och om vi minns tillbaka till bakaxeln så vet vi ju att...
ingående axeln i bakaste krumpen är well, under golvet. Så det första vi ska göra är att ta och lugna ner oss här. Jag slår dem att en del av er tror att det är totalt kört nu bara för att vinkeln måste... Eller bara för att axeln måste vara i lite som en vinkel. Men jag är här idag för att beskriva om hur vi kinda måste bara leva med den här situationen. Och hur vi ska bygga om lite grann för att anpassa oss. Jävelska. Så om vi tittar runt lite snabbt, för er som är oroliga över platsen, så inga problem. Jag tror seriöst det är mer svängrum runt omkring motorn in här än vad det är i 360 med en Saab-motor. Jag kan till och med ovanför motorn och torpeden, jag kan få in hela armen här uppe. Jag kommer inte ihåg om det var förra videon eller tidigare i den här videon, men som sagt så hamnar motorn lite längre ut än vad som har planerat. Men jag ser nu också att på grund av bromsservons placering så hade han inte ens... Jag hade inte ens kunnat sätta den så långt in som jag ville från början, för då tar det i grejer. Så att det kanske var tur i oturen att vi var tvungna att flytta ut motorn lite grann. Och under så går vi... Oljetråget går väl jämst med framgångsbarken ungefär. Han är till en fan... Någon millimeter ovanför, så det är ju perfekt. Och tar vi en titt på hur motorfästena blev. Hoppas ni ser någonting. Den här sidan tycker jag blev jävligt bra. Den ser fan riktigt proffs ut om jag får säga det själv. Jag försökte göra fästet ganska högt upp. Mest för
Dels för att det var simpelt att bara gå i princip rakt över till motorkudden. Och sen vill jag ha så mycket plats som möjligt här under till styrgrejer och sånt. Andra sidan var lite omständigare. Som ni såg sitter startmotorn bakom fästet här, vilket jag var tvungen att åka iväg och köpa en startmotor bara för att kunna bygga fästet. Och sen i slutändan då insåg jag att jag glömt att kapa ur i lådan för att få in startmotorn hela vägen, så att jag kunde inte ens bulta dit den ordentligt. Så där fästet typ halvt ögonmottades in med startmotorn bakom som ni såg. Jag tror att det ska gå fine, men jag har inget sätt att 100% prova förrän jag har plockat bort allting och kapat bort i lådan så att jag får in startmotorn. Så först får vi tvungen att ta oss ut från blocket en bit. Använder jag några hylsor ifrån länkarmsbössningen till min gamla Audi. Jag sparade dem för väldigt många år sedan, för jag visste att det skulle bli så här, vet du. Och sen till skämt från andra sidan så sitter bultarna inte i nivå med varandra, så jag var tvungen att böja plattan för att det skulle linjera upp. Och för att, ja, som sagt, startmotor ska sitta där bakom, så jag var tvungen att böja ut plattan bara för att få plats. Efter det ni såg med fästet så har jag även lagt till en plåt. Man kan precis se plåten där sticka igenom lite grann, så att inte den här biten ska böja sig. För den här biten är ju inte, den är ju i princip, om du tar i och böjer där, då, ja, du får ju ta i, men du orkar ju böja den. Och på sidan med kudden så att säga, då bara borrade jag tål och gängade in kudden i den lilla hyllan vi gjorde för subframen. Blev skitsmidigt. Som ni ser så är ju kudden lite bredare än hyllan. Jag ska förlänga den där hyllan precis där kudden ligger, men jag kan inte riktigt göra det nu med allting i bilen. Utan det är väl någonting jag får bygga till sen. Som med allt annat här så är ingenting 100% klart. Det är bara klart till den nivå att det är funktionellt. Och sen är ju kuddarna såklart från Biltema till en röd block, så att man vet ju att det håller. Jag ville faktiskt ha riktiga motorkuddar den här gången. Jag åker ju hockeypuckar i 360 när det vibrerat han fan som att man sitter i en vibrator när man är på tomgång, så att... Men nu då, när motor och låda i, vad gör vi då? Vad är nästa steg? Spontant så känns det som att kardan vore nästa steg, liksom göra klart drivlinan. Men det ska vi inte göra. Trots att jag har allting jag behöver liggandes där, så ska vi hoppa över det. Utav en väldigt bra anledning, tycker jag. Eftersom kardan nu vill ha plats i princip där golvet är i vägen, så betyder det att vi måste kapa upp en remsa ur golvet hela vägen bak. Och inte för den som är den, men jag känner mig inte astaggad på att kapa bilen på mitten längsgående. Inte utan att åtminstone sätta ihop halvorna med varandra så att de inte bara glider isär. Så jag tänkte försöka slå två flugor i en smäll här och sätta in buren först. För då knyter vi ihop alltihopa med varandra. Och sen kan vi kapa bilen på mitten. Det är också den sista stora svetsgrejen vi har kvar att göra. Så det skulle vara skönt att få det bortgjort. Men ja, det var väl allt för den här gången egentligen. Ganska nöjd med hur det där blev i slutändan. Som sagt, som med allt annat så är det väl 80% klart, det är lite finlir som ska göras. Men i alla fall, tack för att ni är här. Tack för att ni är subscriber. Tack till er som är inne på hemsidan och köper klistermärken. Det hjälper faktiskt en hel del. Så nu ska jag sätta mig och bara dägra ett tag och sen då hörs vi nästa vecka.